Hej! Tjena mors! Välkommen till Idol! Tjena! Välkomna själva! Tack så mycket! Ja. Hur är läget med dig? Det är bara bra. Ja, vem har vi här? Det är jag som heter Andreas alltså. Jag är 21 år gammal. Fyller 22 imorgon faktiskt. Okej! Okay. Härligt! Hur känns det att vara här? Ja, alltså bättre nu än vad jag trodde att det skulle kännas. Ja, vi är snällare. Ni är snälla, så det är ja. Så. Okej. Okay. Härligt. Ja. Vad tänkte du sjunga här? Jag tänkte köra When I Was Your Man, Bruno Mars. Okej, okay. Härligt. Varsågod. Okay. Same bear, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does is just tear me down. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like ooh. I'm too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, dancing with another man. Tack. Tack. Mm. Tack. Fin röst. Jag tror att den skulle passa väldigt bra att sjunga i musikaler ja, och den stilen. Fastnar där igen. Det var det jag jobbar med min sångteknik väldigt mycket. För mig blir det väldigt musikaligt och lite svårt att höra i en pop sammanhang. Det var det var precis så. Det är musikaliskt. Okay. Så ja. Musikaligt. Okej, okay, men ska vi rösta då? Ja. Yes. Det blir ett nej från mig. Ja. Jag kommer också rösta nej. Okej. Okay. Det blir tyvärr. Jag känner att du har musikalisk talang, men inte just som idolartist. Du måste jobba med ditt scenspråk, ansiktsuttryck. Yes. Och sen så måste du också verkligen kunna slappna av och vara dig själv. Det måste kännas trovärdigt när du står på scen. Mm. Okay? Tack så jättemycket. Tack. Be yourself. Yes. Ja. Tack så mycket. Hej, hej. Hej då.